Hej hej på födelsedagen! Vem är det som fyller år idag? Lego. Är det mikrofon här? Lionel. Ja, tvåårskalas idag. Hur sjukt snabbt har inte de här två åren gått? Ja, det fick jag när jag la ut en grattisbild på honom på Instagram. Att shit, hur kan de vara två år? Ballongis. Ja, här har vi en ballong som bekräftar. Två år. Nej, så vi ska på kalas, eller vi ska på vårt eget kalas som vi har någon annanstans. Men vi tänkte fira honom lite här hemma. Han ligger och sover just nu. Men vi tänkte ta ner honom och ge våra paket så att våra bara inte försvinner i mängden. Och sen en liten, ja nu drar han. Och sen en liten tårta för att ändå så här, han ska få blåsa ut ljuset. Men sen kommer det bli sjukt mycket fika där borta. Ja. Och jag hoppas att det blir bullens korv. Så här har vi tre paket. Rasmus är bakom kameran. Ah! Olivia sitter och gömmer sig i köket. Gigo får leka med den och Gigo leker med den och Gigo får satsa med den. Fast vi kommer inte berätta vad som är i det här innan han öppnar, va? Lovar vi det? Ja, vi kallar inte. Nej, men han är inne i en väldigt fordon och monsterperiod. Ja, mycket monster och mycket fordon. När ska vi öppna de där då? Vi ska få hämta dem nu. Och vem kommer inte få presenter idag? Ja, alla vi. Precis. Ska vi gå till Gigo då? Japp. Har du ätit, har du druckit Nocco eller? Jag bär honom. Ska du bära honom? Ja. Då får du bära försiktigt då. Ja, så här är det bra. Nej, men han buffar inte mer. Du ringer och dubbelkolla så att det är bullens korv. Jag kollar den. Det vore ju fucking jävla mardröm om det var typ Littels eller Dennis de har kokat eller något. Ska vi sjunga? Nej, det gör vi det ner med tårtan. Ja, morgon! Det gör vi det ner. Det gör ni. Hej! Hej! Vem var det? Vem var det? Det är de här smutsiga. Ja. Vad säger du? Det är de. Kan du hålla dem? Varför ser du så besviken ut? Jag är ledsen. Det är vanlig grillkorv. Vet du varför pappa är ledsen? För att det är ingen bullens korv. Nej, Olivia säger att det inte är det. Ni måste stanna och köpa det, eller hur? Mm. Vad är det viktigaste idag? Bullenkorv. Ja, exakt! Dröm och glöm. Nej. Jonna påstår att Gigo har målat den där. Ja, det tror jag. Då tar jag bort den här. Så ska du få måla en ny spindel här. Mm. Vad händer? Mm. Jag ser ingen skillnad från förra spindeln. Men det här är ju spindelbenen bara, så nu är spindeln här borta. Bam, bam! Mamma, jag har en puss. Mamma, jag har lockat med Gigo-paket. Hjälpa honom. Kan jag få en kram och puss? Ja. Ja. En puss. En puss. Mamma, han har gått på flit. Hurra, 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 hurra. Grattis. Pappa elda på den. Bara bam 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 bam. Wow! Wow! Mamma, titta! Ska du blåsa ut ljuset? Eller kan jag blåsa ut? Eller så blåser han ut som faktiskt fyller år. Ja, så man kan hjälpa honom, vet du. Ja. Men du ska blåsa. Mm. Nu är det så här. Eller vänta, ska man sjunga först? Ja. Det är väl det man gör. Ja, nu ska stå. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i hundrade år. Hurra!
blåsa? Gör du så här? Är du med? Blåsa. Ja, det kan bli så att det blir du som får blåsa ändå. Blåsa. Nej, inte i eld. Hej! Bra! Ska du ha lite tårta först? Nej, ja. Men ät inte för mycket, vi ska ju på ett kalas till där det kommer vara ännu större tårta. Eller så är det att pappa vill ha resten. Nej, det är... Jag vill ha det där med chokladtårta. Jag sparar mig för bullenskorven. Jag siktar på ändå få i mig alltså 5-6 korv idag. Yes. Kommer det göra? Yes. Vad är det viktigaste med kalaset idag? Tårta. Nej, vad är det viktigaste? Som vi så... Nej, vad är det viktigaste? Tårta. Bullenskorven. Nej. Jag har inte ätit något. Vad hände? Vad hörde du lät? Jag försökte svälja den utan att tugga med stängd mun. Nej, nu är det bra. Du lät som buffen. Ja. Gigo kickar hamburgare. Vill du inte öppna själv, Gigo? Bil. Tror du att det är en bil? Mm. Är det där du önskat dig? En bil? Dinosaurier. Oh, wow. Ja, kolla! Wow. Mamma! Nej, men vänta, vi gör så här. Ja, eller kan jag inte. Ja, det är klart du kan. Jo. Nej, men vänta, stopp. Vad boll? Nej, det är ingen boll. Åh! Munter! Titta, goja då! Hur gullig var den då? Munter! Var du fin? Har du till munter? Eller det där? Det är en sån va? Ja. Det är samma? Ja. Och du har en present till från pappa. Mm. Som är den bästa presenten av alla. SBB-aktier. Får jag se då? Ja. Här, grattis! Vad säger man? Du kan inte fly från ditt eget kalas! Ja, du kan inte fly från ditt eget kalas! Vem ska vi fira annars här då? Är det? Ja, hej hej! Men jag kan inte rädda dig nu! Ja, det är min. Vart fan är den? Den är här. Den är här. Ja, tack. Vart är den? Den där. Gigos. Den är nästan som en svävande hatt. Barn, vad är viktigast med kalaset? Min. Nej, Gigo, inte den nu. Bullens, eller hur? Ja, du ser. Ja. Nästan. Nu vart han ledsen, nu måste vi köpa korv. Ja. Då åker vi göra det direkt. Ja, nu åker vi och köper korv. Ja. Du ska köpa korv? Ja, du har Janne helt förstör, han behöver korv. Ja, okej. Bullens, bullens! Bra, kom igen, bullens! Men vad fan är det där? Ja, det är så jävla sorglig dag, inte bara för mig utan för hela jävla landet. Vi kan lägga en blåsa av där kalaset. Och det nej. Där är inte bullens korv? Nej, den var slutsåld. Och det säger ju en del om trycket på bullens. Då kanske du ska inse bullens storhet. Mm. Det var totalt jävla sopslut alltså. Ja. Det blev ju Sibilla och det är inte riktigt samma sak. Nej, det är inte. Jag vet inte hur jag ska berätta det här för barnen, det är ju bara det. Ja, jag hjälper dig. Det finns här bakom. Barn, jag är ledsen att säga att jag förstår nu att ni kanske inte vill åka på kalaset längre. Så bilda korv istället för bullens. Ja, jag vill åka på kalaset. Ja, du vill inte åka på kalaset längre, nej. Ja! Jag förstår det. Ja. Det är det jag säger, alltså. Det viktigaste för barnen är liksom bullens. Jag skojar med dig. Men det fanns ingen bullens. Okej, nu kör vi mot kalaset! Det gör ont. Ja. Jag måste hälsa
så får lite gäster så får ta koll. Ja. Då är det ändå stora fickor eller? Mm. Jag har ett viktigt uppdrag. Ja. Koka på korv. Vart har du dem? Va? Vart är korven? Värvkorv. Jag vet inte. Ja, det fanns ju inte bullens Sibilla. Vart är korven? Jag vet inte vart korven. Skämta inte vart är korven. Plocka fram korven. Det är där. Det där är bullens varmkorv. Istället. Nej, det här är inte. Jo, det är bullens varmkorv. Nej, det här är ju vanlig stekkorv. Nej, jag lovar. Ta en korv. Jag ser väl. Smaka. Jag vet inte vart korven är. Plocka fram korven. Jag vet inte vart den är. Vart är korven? Kan du prata med mig? Vart fan är korven? Hon har ju varslat korven. Vart är korven? Det här är ju bara en. Ja, andra busken. Det är lite skattjakt där. Har du en tredje tänkt att berätta? Nej, men det blir en överraskning. Ja, den är inte mer. Vi klarar oss också. Ja. Daniel, ska du ha korv? Ser du inte min mage, bror? Det är bra korv. Nej, bror. Det där är äckligast. Jag vill inte säga något dumt. Ah, tjej! Herregud, du ska ha korv. Andreas, ska du ha korv? Ja. Pappa, korv. Ja, tack. Det är så varmt att jag avlider. Alltså, vad är det? 32 grader ute? Ja. Oh. Och ingen AC där inne eller? Nej. Det finns ingenstans att fly. Nej. Du flyttade till bilen. Rasmus var bara borta. Då satt han i bilen. Alltså, jag är helt blöt. Oj fan. Hur orkar barnen hoppa i den här värmen? Älskling, det är ingen fara. Det här var gott, va? Bam, där rök tårtan. Ja, men vet du vad? Det är för varmt för att äta tårtan då. Ja. Jag vippar! Nej, det är inte du som har vippat, älskling. Det gör det inte, Jonis. Jag vet inte, men vill du ha kläder? Vill du ha kläder? Vi har med oss kläder. Två sugen på tårtan. Det är ingen fara. Men det är bra, det räcker till imorgon. Det är ingen fara. Fyss i hela tårtan. Få en tårtpuss. Mm, vad god den var. Va? Jag känner ändå att det finns fortfarande korv. Nej, ja, men det gör det. Nej, korven vippar också snart. Nej, den ger vi fan nej. Jag kan ta på mig det tuffa jobbet och provsmaka. Ja. Det här hatar jag när det kommer så här vatten. Det är därför man ska skaka. Jag brukar bara hälla inte. Ja, det funkar att skaka också. Är du redo? Ja. Om bullen är en 10, vad är det där då? Nej, jag minns lika bra på riktigt. Det är så? Ja. Ja, det är synd att jag inte äter chanzir, annars hade jag kunnat... Chanzir? Ja, alltså... chanzir är ju gris på arabiska. Ta och smaka henne. Öppna med henne. Egentligen skulle jag äta med korv och så, men... Förlåt! Kan du göra en hund? En hund? Ja, det är så formbart. Så på festival och sånt kan man få egengjorda, alltså former på sockervadden. Men nu har jag aldrig gjort sockervadd innan. Men försök göra en hund. Ja, gör en blomma istället. Ja, men det är ju en blomma. Det där är getingbo för fan. Ja, det är ett getingbo. Varsågod. Ska du också ha, baby? Fan, vad bra tid var på det här. Kom och styla här. Ja, det är bra. Nej, men det är till dig på riktigt. Ja, men nej. Festen är slut. Hej, Gigo. Nej. Men ska du inte ha den? Hej. Men var är så kom? Men var är så kom? Ja, skitledsen när du kom. Hej. Kolla. Har du köpt ny? Ja. Får jag testa? Nej. Nej, det är jättevarmt. Kan Jocke få testa den?
jävla mäktigt. Ah! Jag sa det. Satan! Ah! Jag sa ju det här till dig. Ah! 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 Håll den här, Gustav. Ska du ta den här? Nej. Nej, vad fan, Rasmus? Jag skulle ju ta upp den. Jaha. Sen lägger vi på cool musik. Så ska jag göra så att det ser ut som du kör. Ja, vi gör så det ser ut som det. Ja. Nu har det hänt igen. Ja! Det här gick igår. Det rök tårta för andra. Ja. Hur fan så lyckas ni alltså? Ja. Två gånger på samma dag. Ska du försöka ta den här? Öppna händerna. Öppna händerna. Har du tårta? Va? Har du tårta? Smaka då, smaka. Är det gott? Är det gott? Farfar, ta bort det här. Den här hittade jag på biltaket. Ja. Jag tänkte lägga under däcket först. Du gjorde det? Ja. Men sen har någon varit snäll och ställt den på biltaket. Kanske det. Du tänkte att jag skulle köra över den? Ja. Ja, jag förstod det. Men vi ska gå in och se om de är redo. Nu kommer de där. Jag håller på alltså att gå sönder. Ja, det är helt sjukt det här. Det som... Olivia har svimmat 3 gånger. Det känns som Dubai. Ja, det är Dubai värme. Eftersom Giggo har fått massa presenter idag, så vill pappa ändå ge dig någon liten present. Nej, jag vill inte. Det är klart ska ta... lite korv utav pappa. Det är klart ska ha korv. Korv. Är det korv utav pappa? Får du den? Tack snälla, precis vad jag... Åh gud, den är kokad också, eller? Svinvarm. Ska vi hem och göra korv, eller nej? Precis vad jag önskar mig. Jag ska inte tänka på korv. Har du så här korvkomma igen? Ja, då har jag. Blivit korvsjuk. Ja, nu har jag korv. Fått alldeles för mycket korv i det. Nej, men fasen, det var trevligt. Ja, lite för varmt alltså. Fel dag. Ja, fel dag. Tårtan välte 2 gånger. Och utav någon anledning var det våra barn båda gångerna. Ja, men tack gode gud att det var på våra barn och inte på någon gästs barn. Jag hade hoppats att det var på någon gästs barn. Jag ska vara ärlig, det är du med, eller hur? Ja. Varför? Roligare. Ja. Då kommer vi skratta. Ja. Det är svårt att skratta åt sina egna barn. Nej, det är åt sina egna barn. Man får skratta men inte åt någon annans barn. Ja. Men vi syns i nästa video. Jag ska hem och bara lägga mig blött. Alltså, det bara rinner om mig. Mm. Det ser jag till göra på dig, Matt. Va? Va? Jag har suttit och sett. Vi syns i nästa video. Hejdå.